Bom dia, välkomna tillbaka till Portugal. Det är faktiskt tredje vändan vi kör här i Peniche Baleal. Det är så jävla bra. Ja, det är så jävla bra här. Det är ett bombnedslag i bussen. Vi var ju och surfade två gånger igår. Och allting är blött och kaos. Så jag tror vi börjar med att städa upp här inne. Ja, rastar du dogsen? Vi har gått in i en ny tidszon här i Portugal. Och oj. Nu blir det kaos, älskling. Vi har gått in i en ny tidszon nu när vi har kommit till Portugal. Och det har hennes sömnrutiner också gjort. Så att nu vaknar hon en timme tidigare och somnar en timme tidigare. Innan så vaknade hon typ runt 8-9, vilket var perfekt. Så nu vaknar hon istället runt 6-7. Jag har aldrig tänkt på det när man reser. Men det är klart att bebisars sömntider också ändras. Är du glad eller missnöjd? Jag vet inte helt. Solveig är söt. Jag har konstaterat en sak. Varje gång jag tar på mig wetsuit så börjar det regna ut där. Hon skrattar. Let's go. Let's go. Så brukar vi turas om och surfa. Är det så här lite mindre, lugnare, då är det mer longboard, nybörjare. Och är det större, mer kraftfullt, så går baby alltid. Och hittills har det typ bara varit väldigt stort, väldigt kraftiga vågor. Så därför baby har surfat mycket mer än vad jag har gjort. Vår vistelse här i Peniche blev inte lika långvarig som förra gången. Det ska vara väldigt, väldigt stort här nu de kommande dagarna. Och hörni, vi lämnar snart Portugal. Den 10 november, det är typ 2 veckor kvar, så åker vi till öarna. Det är regn och storm. Det går aldrig under typ 20 grader, så det är fortfarande ganska behagligt. Men just att det regnar hela tiden och allting blir blött, så det känns så skönt. Det känns så skönt att se slutet på hösten här och snart kicka till öarna. Och det står att det är extremt väder ute. Så vi har inte så mycket tid på oss här. Så därför tänker vi att vi drar vidare redan nu. Vi ska åka till jag har så svårt att säga det här. Eiricheira. Det är en jättemysig liten surfstad som inte vi riktigt visade er, tror jag, ordentligt sist. Så det ska ni få göra. Det ska ni få se nu. Det var på exakt den här parkeringen där allting slutade sist vår resa. När vi sa hejdå till Lisa och Chris och jag grät så mycket. Och vi åkte till Sverige för att föda. Och nu är vi tillbaka med vår bebis. Lilla wetsuiten droppar. Ja. Kolla, varenda sjön här är så jävla. Fåglarna, hör ni fåglarna? Synd att fåglarna sitter i bur bara. Nej.
pizzerian vi alla har cravat var såklart stängd. Och när man ska hitta mat så kan det ta allt från en minut till 2 timmar och gå runt och bara, nej, vi kollar om det finns något bättre. Du hade hittat en surdeg. Vi gick förbi igen. Jag tänker att vi kan gå in där. Sådana sover nu i alla fall. Nice. Let's go. Vi har blivit såna jävla pensionärer. Alltså vi sa det när vi kom till öarna första gången. Bara, här är det så många pensionärer som har åkt samma ställe varje år. Nu satte vi oss här. Vi är samma stad igen. Ja. Vi sitter på samma restaurang som vi åt på förra gången. Har vi blivit gamla och tråkiga? Nej, vi tog nya maträtter. Ja. Det kan ju vara så att vi inte bara blir äldre, men vi blir hungrigare. Skål. Skål, babymamma. Ska jag stå för 5 minuter sen? Fan, vilken tur vi har med vädret. Det regnar inte. Jag sa ju att du jinxade. Ja, jag sa ju att hon jinxade. Sa jag inte det? Hon tog inte trä heller. Hon bara, nej, det är lugnt. Oj, vilken fet bräda. Jävlar. Gud vad mysigt. Oj, det här var jättemysigt. Ja, nästan mysigare. Okej, vi lämnar boysen. Och tjejerna och Puck går och strosar lite butiker. Har lite tjejhäng. Ja, och jag har precis läckt igenom. Jag sa där att jag har precis fått kontroll på mina tuttar. Innan gick jag alltid med såna här amningsilägg på varje tutte. För att jag visste inte riktigt när det skulle läcka och hur det skulle läcka och sådär. Nu läcker jag typ... Hon är glad, va? Ja, hon ser glad ut fast lite ledsen. Hon har börjat prata så. Nej, hon är glad. Ja, hon är glad. Okej. Okay. Nu läcker jag typ bara när jag ammar, vilket är så skönt. Men nu råkade jag felamma och så tänkte jag inte på det. Det kan ju vara att jag bara har spilt något. Ja, att jag har tappat ner lite vatten. Det är ingen som tänker. Oj, vad fin. Det är ju aslätt att göra själv. Du bara gör en liten. Här har jag köpt Mother Surf Bodies. Det är sådana här jag har. Och den också. Mm. Butik nummer 2. Jajamän. Det är den här, va? Jo. Vi fick sms om att det ska regna väldigt mycket och det står så här: stay safe, it might be flooded. Det ska regna väldigt mycket och det kan bli översvämningar. Så vi tänkte ställa oss på en safe parkering där det inte är så mycket hav och grus och dåliga vägar. Så vi ställer oss här i stan typ en parkering, tänkte vi. Oj, vad du tittar på allt, älskling. Alltså det är så fint här. Ser ni? Eirikeira. Det här. Mammas favoritträd. Palm. Alltså man ser hur hela bara himlen öppnar sig. Ser man inte skillnaden i kameran? Det är en kvart på oss, sen kommer det. Ja, det tror jag med. Då har farsan druckit öl. Då är det morsan som kör. Är du nervös, älskling? Inte ett dugg skulle jag säga. Här har du GPS. Fixa till det. Fem in, det klarar vi. Jag kör ju en bråkdel av vad du kör. Ja. Så drar vi. Ja. Jag har stoppat lite... Men du har inte rätt knyck, vet du. Jaha, det är ett knyck, på riktigt. Nej, det är ett knyck. Åh, jävlar. Biggest wipe out. Så hade man inte velat vara ihop med någon som kör ut där. Men fattar att bara ringa sin pojkvän och vill ha en pizza.
Jag är så extremt taggad på att visa er det här. Den här videon är i betalt reklamsamarbete med Selfie. Ni som har följt oss ett tag vet att vi väldigt mycket gillar second hand. Vi älskar second hand. Ja. Jag saknar den här lukten av vintage kläder. Det var en stor anledning när jag åkte till Amsterdam första gången. London har varit många second hand butiker. Europas största flea market 2 gånger. Ja. Och helt seriöst, de ballaste människorna jag känner handlar typ allt på second hand. Mm, unika grejer. Ja. Och nu behöver man inte åka till ett annat land för att hitta unika feta plagg. Kan man sitta hemma i soffan och scrolla. Min butik finns här nere i beskrivningen som ni borde checka in. Och vi har också scrollat och hittat massa feta grejer på Selfie. Ja. Det är en grej speciellt som du är så extremt taggad på. Ja, men ni kommer aldrig gissa vad det är. Oh, där har vi den. Det finns alltså grejer till hemmet, till era bebisar, till era barn, till mig, till dig. Det finns presenter, kläder, inredning. Oj, vad cool. Det här är också det bästa. När man köper ett plagg och det på riktigt är lite solblekt. For real. Alltså den har blivit solblekt på riktigt. Ja. En av mina go-to-plagg är ju bucket hats. Och jag hade så svårt att bestämma mig för en inne på Selfie. Så jag råkar köpa 3 och jag älskar dem. Ja, alla var skitsniga. Och något av det mest genialiska att köpa second hand är ju bebisgrejer. För att de växer ur de här grejerna så sjukt fort. Jag ställde hem UV-dräkter, 2 stycken till henne. Vad ni än kan tänka er behövas. Vill ni hitta något unikt, ge bort en present till någon. Ni borde alltid kolla på Selfie först. Och är det så att ni sitter där hemma nu med kanske 10 plagg i garderoben som ni inte använder längre. Som ni kan skicka in till Selfie. Generera in cash och sen kan ni ju då spendera på nytt begagnat. One man's trash is another man's treasure. Det är facts. Jag får dessutom ge er hela 15% på er första köp med Rebecca 15. Bättre blir det inte hörni. Allting finns nere i beskrivningen. Nu fortsätter videon. God morgon! Vi är här för världens dansmorgon. Ja. Alltså vi vaknade upp och det har varit så här grått och mulet och tråkigt. Vi har en lista. Vi skulle kunna länka din lista här nere. Mm, så har ni en tråkig morgon, sätt på den och bara rör er. Dansa lite. Ja, shit. Så jävla bra start på morgonen. Inget regn har kommit än, men sist vi fick de här extreme weather varningarna. När vi var faktiskt här i december i den här regionen, ja. Sist också ju. Ja. Då kom de typ en vecka innan regnet kom. Mm. Så att det kan vara att det, inte, att det dröjer lite innan regnet är här ändå. Jag tror vi kan vara lugna. Hur söt är den här, by the way, av hennes skötbädd? Mysigt. För övrigt, Sollan har ändrat sina sömnrutiner. Hon vaknar upp på natten. Det är tydligen en grej, tror jag, när de är 4 månader. Att de kan ändra och sova typ lite sämre. Men hon vaknar upp oftare. Och hon... Och hon somnar inte om lika lätt, så hon ligger, ni vet, och bökar. Så det tar längre tid att söva om henne på natten. Mm. Så 2 nätter i rad nu har jag sovit väldigt lite. Jag har väl sovit kanske 4-5 timmar typ. Ja. Men det är så jävla sjukt, för att hade det här varit jag förr. Alltså jag hade varit så död en hel dag och mått så dåligt. Det är några hormoner man har i kroppen som gör att man mår skitbra ändå. Alltså jag på dagarna sen är jag knappt trött. Nej. Det är på cool. Morgonen. Det här är den minst barnvagnsvänliga vägen jag har skådat. Alltså, kullerstenarna ligger också inte ens. Det är liksom lösa stenar överallt. Men det är mysigare än asfalt. Planen idag var egentligen att leta upp en liten marknad som brukar vara här i Eirikeira. Vi hittar ingen marknad, så jag tror inte att det är någon marknad idag. Eller så har vi missat den. Jag tror också jag missat. Jag kan inte på. Men vi kom på att det finns så sjukt goda kanelbullar här. När jag var gravid så hade jag ju ett prego craving på kanelbullar. Så vi stannade till för att ta en snabb kaffe och kanelbulle innan regnet kommer. Kommer ni ihåg alla bucket hats jag har virkat till Solland? De börjar passa nu. Alltså det här är typ det kulligaste jag har sett. Och det finns en garnbutik lite längre bort här. Nu vill jag ju bara göra fler. Nu när de äntligen passar och hon kan använda dem. Är inte det här det gulligaste? Va? Har du en liten bucket? Det är som minimorsan! Oh. Jävla vad söt hon är! Duktig! Vi kan inte hålla garn och jämföra oss!
Så har ju så himla känslig hy. Så att det finns vissa garn, även om det är cotton bara som bebisar ska ha. Men det är liksom vissa som passar barn. Jag tror inte jag kan välja vad som helst egentligen. Det var en liten bebis på bilden. Thank you so much. Jag tror att vi har fått en bajs nu. Igår var första dagen någonsin som hon gick en helt dygn utan att bajsa. Hon bajsade väldigt bra annars. Men jag tror på bajs nu. Ja, babe! Hur mycket? Ja! Fan vad bra! Åh, vad skönt! Det finns alltid väldigt dåligt med toaletter med skötbord här utomlands. Vi har köpt med såna här tunna engångsbytarblöjsgrej som vi bara slänger ner i vagnen och byter. Det funkar faktiskt skitbra. Jag ska visa er mina virkplaner för dagen. För dagen som jag kommer köra idag. Jag tänkte också det. Till Solveig blir det en bucket. Och jag har ju nyss lärt mig att göra rutig bucket. Så det ska bli en rutig bucket här till henne. Och den kommer bli så cool. Jag tror den blir så cool. Så ska jag göra en sån här limegrön bucket till mig. Wow. Jag har ju en beige och en röd sån här innan av det här garnet som jag köpt i den här butiken. Så nu blir det en liten limegrön hatt till mig. Och var det tråk? Oj! Jag försökte verkligen hålla inne. Wow, det här är Rebecca måltid. Ja, äggplant. Lasagna. Det var den godaste pepsen jag smakade på. Riktigt oskuldigt. Nu ska vi ner till havet för att jag och Jonas ska wavechecka. Och titta om vi ska surfa. Det här är ju något du har velat göra hela dagen. Ja, typ som klockan 8 i morse. Och jag vet inte, vad är klockan nu? 4 kanske? 5. Ja. Och jäklar. Vad bra det ser ut. Ja, det ser skit. Bra. Solveig 4 månader, vilket betyder att hon ska få börja äta grejer. Något som är väldigt bra är potatis. Och nu i början så ska de typ få smaka på saker typ 2 gånger på en vecka. Och det är typ kryddmått, det är pyttelite. Men jag tänkte i alla fall att hon ska få smaka på potatis för första gången nu. Så jag ska skära upp och koka pyttelite potatis bara till henne liksom. Ett kryddmått potatis koka. Och jag längtar tills vi kan gå på så här fruktmarknader och köpa så här goda färska frukter. Och hon kan äta det, vilket är ganska snart. Eller man kan göra det nu också, men det var någon som skrev att det är väldigt smart att inte börja bara med de söta goda grejerna. För det kommer att vara svårt typ med kikärtor och morot och allt sånt sen. Hon har ju smakat banan en gång. Det tyckte hon inte var så gott. Så vad spännande grej. Här har vi. Kolla här egentligen. Oj, var det något att ha eller? Hur lyckades du få all potatis runt munnen när jag hade så lite på fingret? Tyckte du det var gott? Hon gillar det! Ja. Wow, potatis! Klockan är typ 7 tror jag. Jag vet inte om Jonas och Julia skulle göra pumpasoppa till oss ikväll. Vi får se, annars ska jag sätta igång och laga en liten bowl blir det väl. Och ikväll, det är lördag, så vi ska poppa popcorn, sätta på en film och bara mysa. Nice. Tack så jättemycket för att ni hängt med oss den här videon. Ni får jättegärna ge den en thumbs up och prenumerera på kanalen. Så ses vi på söndag igen.